damer och herrar, vänner där ute som har följt den här serien. Det är dags för det näst sista avsnittet av Valspecial 2022. Bara två avsnitt kvar, tre partiledare ska jag säga, kvar att analysera. Eller partiledare och partiledare, så kallade språkrör. För idag ska vi analysera Miljöpartiets två språkrör, Märta Stenevi och Per Bolund. Och det här är lite speciellt att analysera två stycken partiledare, två språkrör, två personer i ett och samma klipp. Men vi ska ta och kika på båda de här personernas retoriska utveckling och vad de själva individuellt står i när det kommer till retoriskt utförande. Vi kommer att kika på tal som de båda har gjort, från några av deras tidigare tal i karriären till några av deras tal som partiledare eller språkrör. Och vi kommer kika på några debatter de har gjort. Så varmt välkomna till det näst sista avsnittet av Valspecial 2022 med Miljöpartiet. Vi börjar med att kolla på Märta Stenevis tal. Och så här såg det ut 2019 då hon var i sin tidigare roll inom Miljöpartiet innan hon blev språkrör. Hålla nere byggkostnader och också en annan ny syn på vad det är egentligen en transport. Framstår här inte jättetrygg som talare så här direkt. Det här var 2019. Hon har ändå varit politiskt aktiv ett antal år, men ja, här låser handen så här nära in till kroppen, rör mikrofonen ganska mycket. Jag vet i senare delen av det här talet att hon växer fram och blir lite mer bekväm. Men om du vill göra ett bra intryck när du ska inleda ett tal eller börja ett tal, lås inte ditt kroppsspråk på något sätt. Pilla inte på mikrofonen. Håll koll på eventuella icke-funktionella gester. Och utifrån det, samt graderat mobilitetsåtgärder, så utifrån det... Bra gester. Så att det här är helt enkelt ett sätt att tillsammans med marknaden skapa incitament för nya lösningar, nya produkter, nya sätt att arbeta med byggande och bostad. Bygger upp talet, nya produkter, nya lösningar, nya sätt att arbeta. Väldigt bra i att skapa den här rytmen utifrån den klassiska retoriska regeln nummer 3. Ett bättre system i staden som också är lite mer framtidsanpassat. Lite mer framtidsanpassat. När man går upp i ton så signalerar man dels att det blir som en fråga, vilket kan vara ett bra sätt att avsluta på om man vill leda vidare konversationen. Och det är faktiskt så här att det vi inte ser i det här talet här, det är att det inte är riktigt renodlat tal, utan det är lite som en diskussion, för hon har en moderator som hon faktiskt pratar delvis med. Så det är riktigt snyggt om du är i en dialog med någon på en scen och till exempel då ska lämna över ordet. Då kan det vara lite snyggt att gå upp i ton för att visa att nu lägger jag över frågan till dig så att du kan ta det här vidare. Vi hoppar fram till 2021. Så här såg det ut när hon hade sitt installationstal som språkrör. Oj, tack. Kära, kära parti och älskade parti. Kära medlemmar. Tack. Det är väldigt många känslor som rör sig i mig just nu. Men mest av allt så känner jag tacksamhet. Oerhörd tacksamhet. Det är väldigt fint faktiskt att se någon som blir så just berörd av en situation att man nästan har svårt att hålla tårarna eller rösten intakt. Och det här tycker jag är någonting som vi saknar mycket i politiken. Det låter väldigt stelt ibland när våra politiker håller tal, men även andra människor håller tal eller presentationer. Våga leva ut dina känslor, våga vara personlig, våga ha gråten i halsen lite grann. För det är helt enkelt så att när du visar känslor, att du blir berörd, då kan man säga förflyttas dina känslor, din rördhet över till publiken och de känner samma känslor som du känner. För lite drygt 8 år sedan så klev jag in på ett medlemsmöte i Malmö utan att känna någon. Här har man en riktigt snygg start på storytelling. Man börjar med en händelse där man på något sätt som publik bara kastas rakt in i någon story, en berättelse. Och då placeras vi som åhörare rakt in i den storyn. Vi är för en stund Märta Stenevi. Vi känner de känslorna att komma in på det medlemsmötet. Hur lost man är, förvirrad, lite rädd kanske, det är en ny situation. Storytelling är fantastiskt användbart när du ska berätta någonting om dig själv som leder vidare till en poäng. För att helt enkelt få med dina åhörare på hela din resa. Och det är ett fantastiskt bra sätt att övertyga på. Johanna Överbeck, som inte många av er känner, fick syn på mig. Och så högg hon tag i mig och sa så här: hej, du är väl ny va? Kom och sitta här bredvid mig så ska jag förklara för dig vad som händer. Jag blev välkomnad och inkluderad på mitt första möte.
rollspel. Det förtydligar också berättandet. För att om du i din story, din berättelse, kan spela olika roller och skifta mellan en person till en annan, då blir det också lättare att följa med vad som händer i berättelsen. Och storytelling och rollspel går otroligt bra ihop. Blir lite ungefär som skådespelande. Så det kan man behöva träna på för att bli helt bekväm i den rollen. Men här gör Mattias Stenevi det fantastiskt bra med att kombinera storytelling med rollspel. Men jag börjar inte det här uppdraget med ett tomt blad. Jag tar emot stafettpinnen från en av de mest inflytelserika miljöpolitikerna som Sverige har haft. Och jag vill därför börja med att tacka Isabella Lövin. Hon står, ni ser inte henne, men hon står där. Queen Lövin. Ah, det är riktigt snyggt ord. För det första så inleder hon den här meningen med två stycken metaforer och avslutar med ett rim. Metaforerna hon använder är ju tomt blad och stafettpinnen. Tomt blad får ju här symbolisera att hon faktiskt inte börjar från början, från scratch. Utan hon har ju här fått hjälp av någon. Och här kommer då metaforen om stafettpinnen in. Att någon överlämnar ju det här jobbet som språkrör till henne. Och det blir som en snygg övergång då också till rimmet där Queen Lövin, alltså då Isabella Lövin som är Miljöpartiets tidigare språkrör. Rim, tro det eller ej, skapar en känsla av ökad sanning i det vi säger. Så om ditt budskap rimmar så är det helt enkelt mer övertygande. Det är lite konstigt att tänka sig att rim kan ha den här effekten av att öka sanningshalten i det vi säger. Men det handlar ju helt enkelt om hur lätt är språk egentligen att ta till sig. Det finns faktiskt de som lite metaforaktigt här säger att rim är ungefär som att sippa på lite prosecco. Medan om vi bara överöser människor med ord som låter väldigt hårt och kantigt så är det ungefär som att tvinga dem att svälja en hel stek. Så får du det här lite rytmiska, lite sköna feelingen i ditt tal, i ditt språk. Till exempel genom att använda rim. Ja, då får du faktiskt ditt tal att bli mer trovärdigt men också lättare att svälja. Då är det dags om det här att gå över till Per Bolund och kika på några av hans tal innan vi går tillbaka till Märta Stenevi och kollar på hennes debatter. Och sen avslutar vi med att kolla på Per Bolunds debatter. Per Bolund, han har ju varit då språkrör i Miljöpartiet sedan 2019, först med Isabella Lövin och nu sedan då med Märta Stenevi. Vi ska backa bandet ända till 2011 och kolla på hur såg det egentligen ut när han höll tal då. Då i rollen som oppositionsborgarråd. Det såg ut så här. Den samlade gatuparkeringen i Stockholms stad upptar en yta som motsvarar 88 fullstora fotbollsplaner. 88 fullstora fotbollsplaner. Det här är att ställa någonting i relation till något annat. Och det är ett väldigt effektivt sätt att övertyga människor på. För om vi kan få det vi säger att jämföras och bli i relation till något annat så blir det lättare att förstå hur groteskt och hemskt det är eller hur fantastiskt eller vackert någonting är. Mentalt börjar man tänka 88 till av de här. Herregud, hur får det här plats? Och så får man den här känslan av frustration och det är den känslan han vill få fram här. Så övertygande mässigt här är det klockrent. Fasa ut oljan ur uppvärmningen. Fasa in förnybart fjärrvärme. Vi måste resa smartare och effektivare. Vi måste producera mer lokalt. Ändra våra matvanor. Vad vi absolut inte ska göra däremot, det är att gå från oljeberoende till beroende av andra icke-förnybara energislag som kärnkraft. Här är en snygg blandning mellan snabbt tempo och långsamt tempo. Det här skapar en känsla av rytm och dynamik. Och det gillar nämligen vi människor rent psykologiskt. Vår hjärna tycker om när det blir den här blandningen. Är det långsamt tal hela tiden, då tröttnar vi. Och är det för snabbt, då hänger vi inte med. Så vi vill ha det här mellantinget. Här efter han har det här snabba och långsamma rytmiska tempot så gör han en riktigt snygg blandning mellan pausering och någonting som kallas för en auktoritär position. Det här, de här kallas för en auktoritär position. Ni ser här att han har benen lite mer än axelbrett. Och det gör att man helt enkelt framstår som lite auktoritär. Man har pondus. Lyssna på mig, jag är i kontroll. Och det måste man göra på ett ödmjukt sätt för att han ses man som arrogant och kaxig. För din grundposition som är den neutrala positionen, då ska man ha benen lite mer axelbrett. Men du ska kombinera ditt neutrala grundposition med en auktoritär position. När du säger saker som du vill verkligen ska landa, som kanske är bestämda, som kanske är lite känslomässiga och frustrerande.
inspirerande, där du och ditt budskap är viktigt att de verkligen lyssnar på. Då kan man våga ta lite mer plats, ställa sig lite mer bredbent. Men nu ska vi faktiskt hoppa några år framåt, för så här såg det ut 2019. Ja, det blev en lite stressig morgon för mig idag. Det är ju inte alltid man kan planera i Stockholmstrafiken. Och stress är ju någonting som vi ibland också förknippar lite grann med våra städer och stadsmiljöer. Jag sa det här i en tidigare analys bland annat av Jimmy Åkesson och några av de andra partiledarna, bland annat Nyamko Sabuni. Det verkar som att det händer någonting under vissa partiledares utveckling, att de nästan går tillbaks lite i sin retoriska utveckling. I förra klippet så hade han inga utfyllnadsljud. Och det här är lite nervösa tendenser. Men faktum är att när vi har utfyllnadsljud då når vi inte ut med vårt budskap. När det verkligen gäller att nå fram med ditt budskap, amen, då kan du inte ha utfyllnadsljud. Det tenderar att faktiskt få det att framstå som mindre självsäker och mindre övertygande. Jag skulle vilja att ni börjar med att göra ett litet experiment tillsammans med mig. Att ni mentalt andas ut och sen tänker ni att ni är några hundra meter ditåt på Slussen. Det är rusningstrafik, det är tiotusentals människor som ska fram och tillbaka till jobb och studier. Cyklarna svischar förbi i allra högsta fart. Ni känner lite grann lukten av dieselavgaser från lastbilarna som ska in på byggarbetsplatserna. Ni hör en sån här trycklovsborr som börjar... Känner ni att ni är där? Ja. Det här är något som kallas för igenkänningsfaktor. Man målar upp scenarier och situationer som sin målgrupp och publik kan känna igen sig i. Och det gör att man lättare kan relatera till det du säger när man skapar de här mentala bilderna som man faktiskt pratar om här. Vi ska lyssna vidare på sista delen här bara. Och sen så tar ni ett djupt andetag igen. Och sen går ni istället några hundra meter åt det här hållet. Och ni är på Söder Mälarstrand, eller Norr Mälarstrand, under träden. Ni ser solen glittra i Riddarfjärden. Ni hör fåglarna som kvittrar uppe i trädkronorna. Ni ser två pappalediga som går med sina barnvagnar. Hjulen knastrar i gruset. Ni hör hur vinden blåser i träden runt omkring er. Det är ju två perspektiv på stadsmiljöer som är ganska långt ifrån varandra. Så där kan man faktiskt göra om man använder sig av igenkänningsfaktor. Man målar upp någonting som publiken kan känna igen sig i, som man målar upp på ett negativt sätt. För att sen förflytta dem genom berättelsen och igenkänningen man pratar till någonting vackert, någonting finare. Någonting som man vill övertyga dem om att eftersträva. Jag pratade lite där om låst kroppsspråk förut och ska visa er en riktig klassiker. Precis här. Här har vi den. Klassiska Angela Merkel låst kroppsspråk-gesten, va? Om du får en känsla av att nu skulle vilja använda en Angela Merkel-pose här. Det är att låsa sitt kroppsspråk. Det är inte funktionellt. Skippa det helt. Sitta även om 10, 20, 100 år och njuta av suset i trädkronorna, av glittret i Riddarfjärden och av fåglarnas kvitter i träden. Och där tror jag ju verkligen att det är någonting som vi också har våra medborgare och kunder med oss i, att sträva efter den hållbara, vackra, trevliga, människovänliga staden. Tack! Här, riktigt snyggt, hänvisar tillbaka till början, det här igenkänningsfaktorn som man pratar om. Och det här att knyta ihop säcken när man håller tal är ju väldigt, väldigt bra. Det vill säga att när du, det du pratar om i början, knyter du ihop tillsammans med slutet. För då känner publiken att det finns en connection genom hela presentationen. Och man låter inte bara slutet bli hängande. För när du kopplar ihop det här så kommer man också automatiskt undermedvetet börja komma ihåg saker du sagt genom talet. Och faktum är att början och slutet av ett tal, det räknas som de viktigaste delarna. Så kom ihåg att när du ska hålla tal, när du ska presentera någonting, knyt ihop början med slutet. All right hörni, det var Per Bolund som talare. Nu ska vi gå tillbaka till Märta Stenevi. Hoppa lite fram och tillbaka här. Nu ska vi kika på hur har det egentligen sett ut för Märta Stenevi som debattör. Ja, vi ska titta på några av hennes debatter. Många av Märta Stenevis debatter är från det senaste året, i och med att hon bara för något år sedan blev vald som språkrör. Och det finns faktiskt två debatter, två delar som jag vill lyfta här. Och jag kommer tyvärr vara ganska kritisk mot Märta Stenevi. Men det är för att jag inte riktigt har sett någonting hos henne än som är utmärkande på ett positivt sätt i hennes roll som debattör. Men
vi ska ändå lära oss av det här på något sätt. Och det finns två delar som jag vill att vi ska ta och kika på. Och sen frågar du, ska man låna till sitt uppehälle? Jag frågar, är du verkligen beredd att dela upp barnen i skolan i ett A- och ett B-lag när du nu gör gemensam sak med Jimmy Åkesson? Är du beredd att dra in barnbidragen för de ungar som kommer hit och som är här på ett tillfälligt uppehållstillstånd? Är du beredd att dra in bostadsbidragen för den undersköterska som har slitit genom hela pandemin nu och försörjer sig själv och sin familj ensam? Därför att du nu har gjort gemensam sak med Jimmy Åkesson. Vi har förstått frågorna. Nyamko Sabuni, vad säger du? Ja, det är faktiskt så här att den här delen som hon drog precis nu, jag har tagit bort, jag tror det är 25 sekunder av den här frågan som hon ställer. Hon har alltså en fråga som är nästan en minut lång. Det är alldeles för långt när du konverserar, debatterar, argumenterar. Du kan inte vara lång och utdragen i dina frågeställningar. Det är snyggt här, hon använder sig av en anafor, det är en sån här upprepning i början i tre steg. Men det är för långt, det är alldeles för utdraget. Så när du ska övertyga så måste människor kunna lyssna på vad du säger och kunna förstå vad du säger. Ingen kommer lyssna, ingen kommer förstå, ingen kommer att kunna bemöta dina argument på ett bra sätt och hålla en saklig och bra debatt om du pratar och har för långa utläggningar. Den delen vi ska kolla nu på Märta Stenevi, det kollade vi faktiskt på också i förra avsnittet när jag analyserade Ebba Busch, Kristdemokraternas partiledare. För den här delen tycker jag är otroligt viktig att faktiskt lyfta, och i den här serien Valspecial 2022 så lyfter vi bra saker men även dåliga saker som våra partiledare gör rent retoriskt. Och det här är tyvärr en ganska stor kritik som riktar mot Märta Stenevi, i alla fall i hennes sätt att presentera sin åsikt här och faktiskt använder sig av en form av härskarteknik under en debatt. Och det är skamron på en sån sak, och det såg ut så här. Och att Ebba Busch då går ut och försöker kritisera detta och antyda att de istället skulle ha skjutit skarpt in i folkmassor, det hör verkligen inte hemma i en rättsstat som Polisförbundet säger. Och jag tycker att Ebba Busch bör be en ursäkt, men avgöra vem det är som är våldsverkare, vem det är som är kriminell, vem det är som inte är det. Det är inte politikens roll. Om jag får lov, det är politikens roll. Nummer ett här, innan vi kommer till det som ska komma skall, så är det faktiskt så att hon höjer rösten. Du ska aldrig höja rösten i en debatt. I hennes försvar, hon har inte varit språkrör speciellt länge. Hon har säkert inte tränat in sig så jättemycket i de här debattsituationerna som är väldigt känsliga. Men tyvärr så hanterar hon inte det här på ett jättebra sätt. Du kan inte höja rösten under en debatt. Det blir inte framstå som proffsigt. Det blir inte framstå som trovärdigt. Om jag nu stod bakom en person som agerade på det här sättet så skulle jag känna så här: nej, nej. Aggressivitet och höjda röster hör inte hemma när vi argumenterar och debatterar. Och ha som tumregel att den som höjer rösten först i en diskussion har förlorat. Ebba Busch står bakom den lagstiftning som finns, säger hon, Märta Stenevi. Det är ju väldigt skönt att höra att Ebba Busch har ägnat eftermiddagen åt att läsa på och också nu vet lite mer om vad hon pratar om. Vad är det här för härskarteknik? Får jag lov? Fortsätt, Märta Stenevi. Härskarteknik, när du försöker förminska någon annan person genom en förolämpning eller en kränkning, behöver inte vara en direkt förolämpning utan som i det här fallet lite subtil. Det är ful retorik och det ska du inte använda. Använder du det, då använder du inte retorik på det sätt det är ämnat att användas på. Nämligen att främja goda debatter, god argumentation och god diskussion. Så bort med härskartekniker, de hör inte hemma i retoriken. Och avslutningsvis nu då, så ska vi kika på Per Bolund, hur han sköter sig i debatter. Och det är faktiskt så att vi ska titta återigen på ett tidigare klipp som vi har analyserat, men nu i perspektivet från Per Bolund. För jag vet att jag analyserade klippet mellan honom och Jimmy Åkesson. Utifrån hur Jimmy Åkesson hanterade det så analyserade jag det. Men jag vill faktiskt lite rättvist också titta utifrån Per Bolunds perspektiv och analysera det. Så därför ska vi avsluta den här analysen av Miljöpartiets två språkrum och kika på just den debatten. Blåbrun är ju ett etablerat begrepp för just konservativa partier som jobbar brun, med högerpopulistiska partier. Vem är brun? Jag skulle säga att ditt parti är ett högerpopulistiskt parti. Och kallar du mig för nazist? Högerpopulist, sa du jag. Du kallar mig för nazist. Jimmy Åkesson, jag förstår du.
Här är han ju ändå ganska tydlig i sin argumentation att han är här kopplad till någonting som har varit tidigare. Jim också är på han väldigt mycket här om att kräva ett specifikt svar, vilket gör att det är ju svårt i en sån här situation att faktiskt hålla sig till det man faktiskt pratar om. Så här låts till Per Bolund att han faktiskt kan hålla sig under såna här tuffa förhållanden, att faktiskt fortsätta debatten framåt. Argumentationen lägger faktiskt fram argument på varför han har den här åsikten. Det är väldigt bra om du kan föra dina argument framåt trots att du kanske får någon som hackar på dig väldigt hårt och att du fortsätter hålla dig själv lugn. Men se till att du svarar sakligt på det som blir bemött på och det som folk kanske är kritiska till dig mot. Ja, där har vi en analys av Miljöpartiets två språkrör Per Bolund och Märta Stenevi. Och här har jag tagit fram en liten sammanfattning som ni alla kan ta och kika på. Få en sammanfattning över några av de viktigaste punkterna som du kan lära dig från det här avsnittet. Är det nu så att du vill lära dig mer om de här sakerna, lära dig mer om retorik, argumentationsteknik, hur man talar och presenterar och pitchar som ett proffs, ja men då ska du följa den här kanalen och klicka på den här prenumerera-knappen. I nästa avsnitt, ja, då avslutar vi hela valspecial 2022 med att analysera den sista partiledaren som fortfarande då inte har blivit analyserad. Så jag hoppas att du klickar på prenumerera-knappen och följer med till det sista avsnittet av valspecial 2022. Vi ses där!